Vi har en membranpotential. Nu ska muskelceller, eller vi tar en nervcell, den ska bilda en aktionspotential. Den ska bilda någon slags nervimpuls. Det ska hända någonting här, zzz, längs med den. Och sen släpper den ut lite ämnen. Så det måste hända någonting här och det ska gå snabbt. Bzzz, ska spridas någonting längs den. Och så ska muskeln dra ihop sig. Och då är det, vad är det där som händer när det liksom sprider sig där? Ja, detta är en nervcell och utskottet här på en nervcell heter en axon. Här finns jonkanaler. Och de jonkanalerna, de är stängda. Det är spänningsstyrda jonkanaler. Om cellen är i vila, det vill säga att den har minus 70 millivolt, då är de här jonkanalerna stängda. Så det händer ingenting. Men om vi förstorar upp här, och här har jag ritat. Nu har jag bara ritat natriumjonkanalerna här. Så ser ni att de är stängda. Finns det mycket natrium utanför cellen? Så nu ska vi titta på natriumet här. Massa natrium utanför cellen. Pyttelite natrium inuti cellen. Så att diffusionen vill ju att natrium ska gå in. Och dessutom så är natriumjonerna plusladdade. Och här inne i cellen är det lite minusladdat. Så om jag skulle öppna en natriumjonkanal här, så kommer ju natriumjonerna att rusa in med väldigt fart. De rusar ju in då. Så det gäller bara att öppna en sån där. Då kommer det att rusa in natriumjoner. Spänningen över kanalen här är minus 70 millivolt. De här jonkanalerna här, de kan öppna sig om spänningen över membranet ändras så att den bara blir, den är minus 70 millivolt, så vi kommer upp till minus 45 millivolt. Då säger vi att det kommer till tröskelvärde. Då kommer den första jonkanalen här till att ändras. Så om bara membranet här precis i början spänningen över det ändras lite grann. Och det händer att när nervcellen blir retad, och hur den blir retad, det kan vi ta sen. Men häng nu bara med på att säga att okej, den blir retad. Så att den första jonkanalen där öppnas. Då händer det så här. Den öppnar sig, natriumjoner rusar in. Och i och med att den gjorde det här på den första biten här, så rusar det in natriumjoner här. Då kommer spänningen till membranet precis här intill. Nu kommer den till att uppnå, kommer till det här tröskelvärdet. Och det gör att den jonkanalen öppnas. Nu stängde sig den första, så öppnar sig den. Och så rusar natriumjoner in där. Och när natriumjoner har rusat in där, ja, då kommer spänningen lite längre fram på membranet till att ändras så pass mycket så att då öppnar sig nästa jonkanal. Och så fortsätter det på det sättet. Och det rusar in jonkanaler här längs, nej, det rusar in natriumjoner längs denna kanalen. Så ser ni, och så rusar det in natriumjoner, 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 och så. Alltså, om vi hade en nervcell här, så händer ju någonting här nu längs med denna. Och det som sker är att det händer någonting här, och när det händer någonting här så kan det avges signalsubstans, och sen kan det påverka muskeln där. I den första bilden där så hade jag bara spänningsstyrda natriumjonkanaler. På den här bilden så har jag visat lite mer exakt hur det går till. Och det första som hände var att en natriumjonkanal öppnas. Det släpper in natrium. Den stängs. Och sen öppnas en kaliumjonkanal och släpper ut lite kalium. Men under tiden här så hade det spänningen ändrats, så där öppnas en natriumjonkanal och där öppnas en kaliumjonkanal. Och där öppnas en natriumjonkanal. Och där öppnas en kaliumjonkanal. Och där öppnas en natriumjonkanal. Och där öppnas en kaliumjonkanal. Och natriumjonkanal. Och en kaliumjonkanal. Och så vidare. Så gör det. Så längs med den här, det som är nervimpuls är egentligen att det öppnas spänningsstyrda jonkanaler. Och så rusar natrium in, kalium ut, natrium in, kalium ut, natrium in, kalium ut, natrium in. Ända tills man kommer ner här.
Och då har vi fått någonting som skjt, åker ditåt. Det är inte så att jonerna åker på det viset. Hade det varit en elektrisk sladd, då hade det åkt elektroner längs med. Utan här är det att det åker på detta sättet. Det är ungefär som när folk gör vågen i Globen, så sitter det en massa människor. Så om en reser sig upp och sätter sig ner, sen reser sig nästa upp och sätter sig ner, och reser sig upp och sätter sig ner, så går det liksom en våg fram. Här har vi nervcellen. Och här i axonen så ska det, nu ligger den i vila, skickar ingen aktionspotential. Nu ska vi få det till att den ska börja skicka aktionspotential här. Och det som krävdes var ju att spänningen över membranet precis här i början skulle ändras. För när den börjar ändras där, så börjar det rusa in joner här. Då ändras den där, och då rusar den joner och ändras den där. Så rusar in joner, så ändras den där. Så, va? Så vi är här i början på cellen när den ska ändras. Och här har jag ritat ett diagram här nere. Och det här diagrammet visar, här är tiden, här va? Och här, alltså tid, det går lite längre, det går lite tid. Här visar vi hur mycket stor membranpotentialen är. Och här står minus 70 millivolt. Här är 0. Här har vi minus 45 millivolt, kan det vara. Man skriver millivolt, skriver man här uppe, så skriver man bara siffrorna här nere ju. 45 där, och så skriver man 70 där. Om den här nervcellen retas, jag kommer till det sen vad det är som gör att den retas, men nu tittar på diagrammet här först. Om jag retar den, så kommer membranpotentialen här till att ändras lite. Titta, nu gick tiden och den ändrades. Sen kommer den tillbaks till sin vilomembranpotential igen. Hände ingenting. Så retar vi den lite till. Nej, det händer ingenting. Alltså det här diagrammet, det är om vi har satt in en voltmeter och mätt spänningen över membranet där. Vi provar en gång till här. Vi retar membran, vi retar den, och vi retar den så vi kommer upp till det tröskelvärdet där. När vi kom dit, då började öppna natriumjonkanaler här. Och då händer det. Då rusar det in en massa natriumjoner och spänningen kommer hit. Kommer ni ihåg vad som hände när natriumjonkanalerna hade öppnats? Så stängdes de. Och sen rusade in det in kaliumjoner. Och sen rusade in det in kaliumjoner. Då öppnar vi en annan jonkanal. Och då sjunker den tillbaka så här. Och sen kommer vi hit. Och när det här sker, så säger vi att nu skedde det en aktionspotential. Det vill säga, jag öppnar spänningsstyrda kanaler där. Och när jag har börjat med det, då finns det, då har vi kommit till the point of no return. Då skickas den aktionspotential. För då kommer alla de andra till att börja öppna sig. Och då skickas den nervimpuls här borta. Och sen slutar nerven någonstans där. Man säger att aktionspotentialen, det är allt eller inget lagen. Om nervcellen här har blivit retad så man kommer till tröskelvärdet, då sker en aktionspotential. Så kommer den till tröskelvärdet, så skickar man aktionspotential. Och den är lika stark alltid. Den går iväg. Så kan man titta på den här kurvan och så kan man sätta namn på den. Va? Vi måste komma till tröskelvärdet för att det skulle ske. Och när vi kommer dit så rusade först in massa natriumjoner och så rusade ut kaliumjoner. Och då har spänningen blev faktiskt lite lägre här, och sen har den återställt sig och sen så ligger den och vilar igen. Tills den blir retad nästa gång. Nu har det här fina namn, såklart. Det här kallar man för att membranet depolariseras, och det här att den repolariseras. Och här såg ni att här, efter att den hade repolariserats, så blev den till och med lite större här. Och sen går den tillbaks dit. Och det är någon som undrar, vad är det som retar den här membranpotentialen så att den kommer upp till tröskeln? Vad är det som retar en nervcell? Ja, det läser ni när ni läser nervsystemet. Men en nervcell har kontakt med andra nervceller här.
här kommer aktionspotentialen. När de kommer hit här så är de faktiskt kopplade till en tredje typ av jonkanal. Jag ritar den membranet där. Här sitter en jonkanal. Och den jonkanalen öppnas lite grann och släpper in lite grann natriumjoner. När det kommer en signalsubstans från den här nervcellen, här kommer signalsubstans ut och sätter sig där. Då öppnar sig den jonkanalen och då rusar det in lite natriumjoner här. Och sen sprider sig den här membranpotentialen bort hit. Och om den kom dit... Om den kom dit så ni så hände ingenting. Men om det kommer flera stycken sådana här så kommer den dit. Och kommer man till tröskelvärdet. Tröskelvärdet är att jag ska öppna de spänningsstyrda jonkanalerna. Och har jag väl öppnat spänningsstyrda jonkanaler, ja då sprider det sig. För då kommer den till tröskelvärdet, så kommer den till tröskelvärdet, så kommer den till tröskelvärdet. Och så får jag en aktionspotential. Det kan också vara att den här nervcellen är kopplad till en sinnescell här ute i kroppen. Så att när jag kliar mig här så är en sinnescell kopplad till en nervcell. Och då gör det att då kommer den nervcellen till tröskelvärde. Och då skickar den nervimpulser in till centrala nervsystemet. Nu skulle jag koppla detta till kaliumhalt i kroppen. Ni minns att anledningen till att vi hade en membranpotential, det var ju att vi hade mycket natrium ute, kalium inne. Det fanns små kaliumjonkanaler som var öppna. Och då läckte lite kalium ut. Om vi nu har... Det finns lite kalium utanför cellen. Men om vi nu har för lite kalium utanför cellen, alltså vi har ännu mindre kalium, då läcker det ut lite mer kaliumjoner. Och läcker det ut lite mer kaliumjoner, ja, då har vi inte en membranpotential på 70 millivolt, utan då har vi kanske en membranpotential på 80 millivolt. Och då måste man reta den nervcellen lite längre för att komma upp till tröskelvärdet. Då är det svårare att skicka nervimpulser. De måste retas lite mer. Och då kan man få muskelsvaghet eller att det tar längre tid att få saker och ting att ske. På samma sätt blir det om man har för mycket kaliumjoner utanför. För då när det ska läcka ut kaliumjoner, när vi ska få den här vilomembranpotentialen, då blir inte vilomembranpotentialen minus 70, då blir den kanske minus 60, då ligger vi här. Då blir det ju mycket, mycket lättare att skicka nervimpulser. Så då blir den liksom lättretad. Och skulle man ha jättemycket kalium här, så kanske man ligger här. Så det bara skickar nervimpulser hela tiden, eller hjärtat sätter igång och börjar flimra hela tiden. Kaliumhalten utanför kroppen, utanför cellerna, är viktig att den ska hållas på en nivå för att vi har rätt vilomembranpotential här. Skulle kaliumhalten ändras mycket utanför så ändras det och då blir det lättare eller svårare att skicka nervimpulser.